Hur förbereder man sig inför nationella provet i matte? Nationella provet är inte som andra prov, där man vet vad som kommer. Men här kommer några tips på hur du kan vara så förberedd som möjligt. Det finns några begrepp som är extra bra att kunna och ha koll på inför provet. Se till att du kan dem så kommer det bli mycket enklare för dig. Taluppfattning. Här är det bra att ha koll på hur tal är uppbyggda. Du ska kunna jämföra tal, storleksordna, negativa tal, decimaltal och bråktal. Potenser. Låtsas att du har 3 upphöjt till 2. Då är det många som blandar ihop att det är 3 multiplicerat med 2. Men det är det inte, utan det är 3 multiplicerat med 3. Roten ur. Någonting multiplicerat med sig själv blir ett tal. Om du tar roten ur det, till exempel 25, så får du 5. 5 multiplicerat med 5 är 25. Algebra. Algebra handlar om att räkna med symboler eller bokstäver. När du gick på lågstadiet så räknade du inte med x och y, då räknade du med äpplen och bilar istället. Det funkar på exakt samma sätt. Median och medelvärde. Kom ihåg att hålla isär de här begreppen. Sannolikhet. Vad är sannolikheten att du får en sexa på en tärning? Och vad är sannolikheten att du får 2 sexor i rad? Se till att ha koll på det. Kombinatorik. För att förstå det enklare så handlar det om hur många kombinationer du kan göra av det du arbetar med. Till exempel kläder. Du har 2 par mössor, du har 3 jackor och du har 3 par skor. Nu behöver du bara multiplicera ihop de här. Geometri. Då behöver du ha koll på omkrets, area, volym och vinklar. Pythagoras sats. Är det så att du siktar på ett lite högre betyg, då är det bra att ha koll på det här. Se till att du förstår och hur man gör. Procent. En bra minnesregel är delen genom det hela. Enhetsomvandling. Se till att du har koll på hur du omvandlar till en annan enhet. Skala. När du stöter på en uppgift som handlar om skala är det viktigt att läsa den noggrant och se till att du använder rätt enhet. Gå igenom de här begreppen. Vilka kan du? Vilka kan du inte? Öva på dem som du känner dig osäker på. Ett annat tips är att du gör gamla nationella prov. Då får du se strukturen och hur provet är uppbyggt och vilka frågor som kan komma. Du kan även kolla i din mattebok. Där finns det blandade uppgifter och de liknar de här uppgifterna som kommer på nationella provet. Och är det något som du fortfarande inte förstår eller tycker är svårt, fråga din lärare. Och väl på provdagen. Tänk på, ta det lugnt. Läs uppgifterna noggrant. Stryk över viktiga begrepp. Ta reda på vad det är du ska lösa, så kommer det gå jättebra.